friendly. Pavel Datsyuk with the first shot. Yes! They can't believe it on the Red Wing bench. I don't think I've ever seen a slow ball play like that on Antti-Niemi. Even Patrick Kane is on the Chicago bench going wrong. You're expecting a fastball. And Datsyuk throws a changeup. Waiting, outwaiting Antti-Niemi. Talk about patience. Outstanding. Så är det Niemi straffläggning. Oj. Han tar en liten Siljans väg. Ja! Har ni sett? Det är bra, det är värsta jag har sett. Det där är ju nästan en klassiker. Ja, hade det inte varit den här matchen så är det en klassiker. Oj, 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 oj. Det är bland det kyligaste jag har sett någonsin. Hitta!